Fötterna måste jag ju sprita såklart. Så här, jag kommer inte kunna använda de där dojorna. Fruktansvärd dramaskin. Basilskräck? Nej, absolut inte. Pappa hävdar ofta att allt var bättre för. Vi har nog båda två en del att lära. Så nu ska vi ut på äventyr. Hattene. Nice to meet you. What are you making? Hallongrotter. Ska man på gudstjänst måste man ju ha något fint på sig. Good morning, how are you? Good morning, thanks. I'm Magnus. Nice to meet you. Nej, jag skulle inte kalla det här för ett äventyr. Jag ser det mer som en resa. Are there animals inside of these? Yes, there are. Yeah? Nej, jag vill härifrån faktiskt. Fan, hamna här. Det här är liksom pappas värsta mardröm. Pappa gillar inte äventyr. Han gillar inte att träffa nya människor. Och han gillar absolut inte basiller. Alltså, vi äter allt på hotellet. Till lunch, det blir chili con carne. Nej, det kommer inte gå. Jag skulle inte säga att du är fyrkantig, men... Väldigt fyrkantig. Okay. Fy fan. Man har ju förstört en timme till av ditt korta liv. This song was really releasing it. What is fucking happening with me? Jag tror absolut att jag kommer lära mig saker. Jag tror pappa kommer lära sig mest.